Teoretiska och praktiska kunskaper krävs i alla yrken för att ett arbete ska kunna utföras på rätt sätt. Många arbetsmoment ställer också fysiska krav på utövaren. Bland annat när det gäller tunga lyft, långvarigt stående, låsta arbetsställningar, ensidiga moment som i varierande grad onödigt belastar leder, ledband och muskulaturer. Man måste lära sig lämpliga arbetsställningar och god arbetsteknik för att kunna hushålla med sin kropp i olika arbetssituationer. Låt oss titta på hur kroppens stödje- och rörelseorgan fungerar. Skelettet består av små och stora ben som är förbundna med varandra genom leder. Lederna har olika form och utseende, men är i princip uppbyggda på samma sätt. Leder ska röras och belastas inom normala gränser och får inte överbelastas, snedbelastas eller tänjas över normalgränserna. Ett sådant förfarande sliter på leden. Muskulaturen är en förutsättning för att man aktivt ska kunna röra på och stabilisera lederna. För att en muskel ska arbeta och utföra en rörelse krävs en nervimpuls till muskeln. Rörelsenerverna leder impulser från hjärna och ryggmärg till muskeln som drar sig samman, förkortas och åstadkommer en rörelse i leden. Så här fungerar nerv- och muskelsamarbetet. När ni ska sträcka på knät går en nervimpuls till stora lårmuskeln som drar ihop sig, knäleden sträcks. För att musklerna ska kunna arbeta behöver de också näring och syre. Detta transporteras till vävnaderna genom blodet. Man skiljer på två sorters muskelarbete. Statiskt arbete och dynamiskt arbete. Om du sitter så här och håller knät sträckt en längre tid så utför lårmuskeln ett statiskt arbete. Muskeln arbetar ihållande utan avslappning och blir snabbt uttröttad. Cirkulationen försämras, syresättningen blir inte tillräcklig och borttransporten av avfallsprodukter försvåras. Till slut orkar du inte hålla knät sträckt längre, det börjar verka i låret. Om du däremot sträcker, slappnar av, sträcker, slappnar av, kan du hålla på mycket längre. Musklerna arbetar nu dynamiskt. Efter varje sträckning åstadkommer avslappningen god cirkulation med syre och näringstillförsel och borttransport av avfallsprodukter. Det känns ännu tydligare om du arbetar med ett motstånd. Dessa förhållanden gäller för alla leder och muskler i kroppen. Ryggen utsätts ofta för statiska arbetsmoment. Ryggen, kotpelaren, är uppbyggd av kotor. Ländkotor, bröstkotor och halskotor. Varje kota består av en kotkropp och en kotbåge. Dessa bildar tillsammans en kanal som skyddar ryggmärgen. Mellan varje kota finns en kotskiva eller disk som tillsammans med smålederna här tillåter rörelser mellan kotkropparna. Med åldern förändras strukturen i disken och dessa åldersförändringar eller degenerativa förändringar har sin betydelse för begreppet ont i ryggen. Belastningen på ryggen kan mätas. I upprätt väl balanserad ställning är belastningen cirka 100 kilo. Ju mer man böjer sig framåt, desto större blir belastningen. Att arbeta i framåtlutad ställning ger alltså onödig belastning på ryggen. Dessutom får ryggmuskulaturen arbeta statiskt, vilket så småningom ger trötthet och värk i muskulaturen. Om man i den framåtlutade ställningen dessutom lyfter en börda, ökar belastningen kraftigt och påfrestningen på ledband och muskulatur ökar. Om man däremot lyfter genom att böja på knäna, håller ryggen rak och bördan nära in till kroppen, minskar belastningen betydligt och ryggen skonas från allt för stor påfrestning. Sitter man så här får man snart ont i ryggen.
Med ett stöd i ländryggen och med stöd under fötterna avlastas ryggen. Står man på det här sättet med snedställning i ryggen, arbetsmomentet långt utanför den understödsyta som fötterna utgör, kan man räkna med att ryggen säger ifrån. Genom att bredda understödsytan, lägga rörelsemomentet på benen och hålla ryggen rak, sparar man ryggen. Vi kan lära en del av tävlingsidrotten där det gäller att arbeta ekonomiskt med sin kropp för att få ut bästa möjliga resultat. Som tyngdlyftare till exempel måste man lyfta rätt. Att försöka lyfta sina 100 kilo så här ger bara ett resultat. Med korta simtag blir simmaren snart trött och resultatet uselt. Däremot vet han att han måste använda långa rytmiska tag för att nå ett gott resultat utan att trötta ut sig på onödigt muskelarbete. Vi ska lära oss att tänka likadant i det vardagliga arbetet. Där är inte målsättningen att nå toppnoteringar i vikt, längd och höjd. Men vi måste kunna grundprinciperna för hur man ska sitta, stå, lyfta, bära och arbeta. Så här ska man sitta. Sitt med stjärten långt tillbaka på stolen. Placera ryggstödet längst ner i svankryggen. Fötterna stadigt i golvet. Lagom arbetshöjd. Men hur bra du än sitter, ska du inte sitta fastlåst hela dagen. Gör pauser emellanåt. Stig upp och gör några uppmjukande rörelser och slappna av. Sträck på dig. Jogga. Rulla runt med axlarna. Och så kan du sätta dig igen. Lyfta. Gå nära in till föremålet. Bredda understödsytan. Böj på knäna. Fatta tag om bördan. Lyft genom att sträcka på knäna, ryggen rak, bördan nära in till kroppen. Och så här ställer man ner bördan. Bördan nära in till kroppen, ryggen bakåtlutad. Bred understödsyta, böj på knäna med rak rygg. Vid rörligt arbete, bred understödsyta, använd benen med tyngdöverföring. Håll ryggen rak. Att stå och arbeta, nära in till arbetsbordet, rak rygg. Lagom arbetshöjd. Eventuellt fotpall. Och glöm inte att ta en liten paus. Vila en stund när du har tillfälle. Lägg dig ner om det är möjligt. Och lägg upp benen så här. Så vilar du och slappnar av i hela kroppen. Låt oss nu gå ut på arbetsplatsen igen. Och se hur dessa principer kan tillämpas i praktiken. Fötterna är gångstående. Böjda knän. Båda lyfter samtidigt. Bördan nära kroppen. Stöd i ryggen. Stöd under fötterna. Fotpedal på rätt avstånd. Axlarna naturligt avslappade.
Höj ryggstödet om det går. Bred stödyta. Stöd på sängkanten. Det finns flera bra sätt. På det här sättet används benen som hävstång. Bördan kommer nära in till och vridmomentet undviks. Om du sitter behöver du inte böja ryggen. Du får då också ett säkrare handlag. Bred understödsyta, ryggen rak. Använd de kraftiga benmusklerna istället för ryggmusklerna. Öva det här lyftet. Ja, det ser väl bättre ut. Använd tekniska hjälpmedel när det är möjligt. Fötterna och armbågarna ska ha stöd. Bred understödsyta. Arbeta med tyngdöverföring. Här används pendelkraften. Tänk igenom din arbetssituation. Du kan göra en hel del för att förebygga och undvika onödigt slitage på din kropp. Det lönar sig i längden. Men det fordras träning och eftertanke i början. Träna in de riktiga arbetsställningarna tills de faller sig helt naturliga för dig. Dessutom bör du tänka på din kondition för det arbete som du har att utföra. En del arbetsmoment kräver muskelstyrka, andra uthållighet och kondition eller ensidig muskelspänning. En regelbunden fysisk aktivitet som ger vältränad muskulatur och god kondition leder till ett allmänt välbefinnande och hjälper dig att möta vardagens krav och påfrestningar. Att simma, cykla, löpa eller gymnastisera några gånger i veckan är ett bra recept mot trötthet och ansträngning i arbetet.